Test av manöverytor. Mina elevators verkar vara någorlunda låsta. Och jag får inga besked från mina skevroder, intressant nog. Står du på gräset? Självklart. Jag försökte komma runt. Men... som ett helvete så där. Det går inte att bra för F-15 idag. Nej. Ditt plan exploderade och tog mitt med sig. Nej. Jo. You motherfucker. Okej, okay, F-15 är cursed. Jag tar inte F-15. Jag tar inte F-15. Holy shit, vad det här inte vill att jag ska välja F-15. Jag tar inte. 1-1, Tally Bandit at Bullseye 181 for 35 at 6000. Jag har ett mål min klockan 12. Finner du dig i närheten av Batumi? Ja. Okej. Okay. Jag har två kontakter mitt klockan 12. En kontakt ser ut och jagar den andra. Är du belyst just nu? Nej. Okej. Okay. Here goes nothing. Fox free. Shell 1-1. Defending bandit at bullseye 175 for 25. Det här kommer sluta med en katastrof, no doubt. Två flygplan klockan 12. Inget bra. När jag säger att jag sköt på rätt plan. Gjorde jag! Mål klockan 12 är tanker. Jag säger igen, tanker. Jag lyckades rädda vår tanker i alla fall. Den där F-15 är nedskjuten. 25 000. Bana ut. Jag har Puti klockan 3. Hur ser det ut för dig? Jag har två kontakter. Ska vi se. Jag har en kontakt klockan 12. Okänd. Han är upplåst och jag har... Vi kör så här. Fox free! Jag är inte inom skjutavstånd. SD10, SD10, kinesisk kvalitet, kinesisk kvalitet. Här kommer Kina, här kommer Kina. Mena Lepu, mena Lepu. Ja. Hur många år i fängelse tror du jag får för den när min Huawei-mobil upptäcker vad fan jag sjungit? Bra fråga. Shooter, Fox Free, same target. Det var dig jag sköt på. Nej. Hit allied player, trash it. Ja, jag var inte låst i varje fall. Hur går det till? Jag hade liksom låst upp dig enligt konstens alla regler dessutom. Det är jättekonstigt. Varför var du inte låst för? Och så sköt jag en till robot mot dig bara liksom för att allting suger med världen. Nej, det här. Ja, i och för sig, du sa ju F-15 cursed. Ja. Nej, alltså, och det värsta var också, det går inte att säga någonting annat än att jag faktiskt följde procedurerna. Därför att jag ropade ut och jag väntade innan jag sköt för att du skulle ha all tid i världen att säga om det var upplåst. Och så är det inte det. Nej. Är det så att F-15 nej, inte är uppgraderad för att se JF-15-sensorer eller vad är det som händer? Men liksom, det är världens tydligaste konventionella upplåsning vi snackar om. Ja. Oh. Nej, alltså det jag när den egen låsning då
började skjuta och jag trodde det var GF. Ja, fast JF-17 ja. På fiendens sida har inte radarstyrda robotar. De har bara... Okay. De har bara... Infraröda. Så, än så länge verkar ju det här gå jättebra, eller hur? Jajamensan. Jag har... Tracking. Spårar mål klockan 12, har en robot kvar. Tracking. Vi kör en panikfällning av tankar. Tracking. Vi går aggressivt in och... Tracking. Sure, Fox 3. Thunder, 12 o'clock. En jävla fan visuellt nu. Splash! Enfield 71, Wizard 11, Bra 35343 at 24,000 flanking. Jag har ett mål som kan 12 okänt. Lägg undan. Tracking. Jag tror att jag har ett mål bakom mig också, men jag tänkte att... Okänt mål klockan 12, Fox... Fox 2! Nej, det blev Fox times 2. Ena roboten gick på facklor. Och den... 1, Wizard 1-1, Bra 284-47 at 19,000. Har du disengageat eller ligger du kvar i förboll? Jag ligger lågt. Du kan ta dem. De jävlarna avlåste här. Jag har mål... AWAC säger att jag är merged. 6000. Ah, där! Han är bakom mig. En JF-17 är bakom mig. De har dykt ner till min höjd. Jag har låsning på ett mål. Mm. Vänta, vart tog han vägen? Fox 3. Shooter spanar med hjälpsiktet. Jag ska se om jag kan... det är två... plan här, vad fan är det där? Där är han, jag ser honom. Okej, det där var vår. Det ligger en jäkligt lågt. Jag är på honom. One, Wizard, 1-1, Bra, 07948 at 19,000. Fox 2. Nej, jag hade inte... Jag hade launch override, så... Jag dyker och går defensiv. Det finns ett mål som stiger. Jag försöker få... Men varför... Jag får inte långt... Där fick jag det. Box 2. Han fäller facklor. Jag rör det där in, Jeff. Bash him. Tajuchiroshimi! Shooter, splash, JF-17, my position. Där, jag ser en skadad, ett skadat flygplan, min klocka 12. Han läcker vänster. Ja, det var den jag fick. Jag går in och avslutar jobbet. Jag ser honom fortfarande inte bra, den riktig. Ah, han sköt ut sig. Det blev jag inte nödvändigt. Jag har med elektronisk krigsföring här. Jag har min elektronisk krigsföring igång. Ja, jag har två mål med det. Det är säkert en frogfoot. Ja, min låsning. Där, nu har han låsning. Vänta.
har inte launch-tillstånd av någon konstig anledning. Se vad det här är för jävel. Stor igen. 3. Слёт запрещаю. 3. Кабулете. Взлёт по готовности. Отход по схеме на 300. Подавление. 7, 6, 8, 5, 6. Fuel 800. Jag håller det bingo verkligen. Fuel. Jag vet att det här bingo fuel. 3. Слёт запрещаю. Kom igen då, robot. Du vill. Där, nu har jag launch override. Box free. Ah, nu fick han två robotar, men det förtjänar han fuel efter allt det där. 500. Beta Lancer. Men vad fan, robotarna sköt ner varandra. Fuck it, ja. Jag tänkte den där roboten kommer aldrig orka i kapp och sen så är bara exploderar. Den var ny. Den aldrig var väldigt ny. Fuck it, jag ska ta den här jäveln. Jag skiter i att jag bara har 500 bränsle kvar. Jag ska sätta en robot i honom. Jag har en 73 kvar. Jag tror inte du kommer hinna i kapp. Jag tror du kommer hamna i hav. Det kommer jag säkert, men... Fox du! Har du störning på? Jag har ingenting på! Jag har väldigt lite bränsle! Jag fick betan i alla fall. Jag har någon störkapsel här. Stäng av störkapseln. Hjälpte det? Jajamensan. Nu ser jag ingen. Okej. Okay. Det känns som att störkapseln egentligen borde vara liksom... Tror ni att jag tar mig till Gudara? Jag tror inte! Det beror helt på hur jag utnyttjar MIG-29:ans oförmåga till att glida. Robot från våran bas, tydligen. Jag tror också jag kommer hamna i vattnet. Sköt ut, Spike.